Välkommen till Global utmaningssamtal om USA-valet. Jag heter Katarina Rolfsdotter Jansson och jag är styrelseordförande i Global utmaning, journalist och har arbetat med hållbarhetsfrågor hela mitt yrkesliv. Jag har både studerat och bott i USA. Som många här i Sverige så har vi en relation till USA. Global utmaningsfrågor är i allra högsta grad kopplade till valutgången i USA och vi ska nu diskutera detta med individer som är engagerade i global utmaning och i frågeställningen. Så med oss har vi Hanna Nelson. Välkommen Hanna. Hanna är Future Thinker i global utmaning och är detta ordförande i Global Shapers och också policyansvarig på Oxfam Sverige. Med oss har vi också Anders Wikman, senior rådgivare i global utmaning och styrelseledamot och också initiativtagare till global utmaning stora projekt Klimatagenda. Anders Wikman är också ordförande, hedersordförande förlåt, i Romklubben och för detta Europaparlamentariker och samt också då som sagt styrelseledamot i global utmaning. Välkommen Anders, välkommen. Tack. Med oss har vi också Hans Aldén som är senior rådgivare även Hans i global utmaning och sammankallande i EU-gruppen. Hans har tidigare tjänstgjort i riksdagen och i UD bland annat vid Sveriges EU-representation i Bryssel och varit EU-ambassadör i Afrika och Latinamerika. Numera är Hans Aldén verksam som investerare och styrelseordförande i startupbolag. Välkommen Hans. Vi har också med oss Jakob Trollbäck som är, precis som jag, ny i styrelsen på Global Utmaning. Jakob är grafisk designer och skapare av Agenda 2030 och de globala målen åt FN. Har varit verksam i New York sedan 1990-talet i sitt bolag Trollbäck & Company och driver sedan ett antal år även The New Division i Stockholm som arbetar med hållbarhetsfrågor som en strategisk bas- och kommunikationsföretag. Ja, välkomna Linn också, vill vi såklart. Linn Leopold, senior rådgivare till Global Utmaning även du och docent på institutionen för marknadsföring och strategi vid Handelshögskolan i Stockholm samt för Center for Sustainability Research vid Stockholms School of Economics. Ja, min första fråga till er är egentligen, hur har natten varit? Har ni sovit någonting? Ganska lite. Ganska lite, jag tror det gäller för de flesta av oss här. Vi har ju ett extremt oklart valresultat när vi spelar in den här samtalet. Vi har en president i USA som har gått ut och vill att rösträkningen ska stoppas. Han deklarerar att han har vunnit. Och vi har en situation som är på många sätt orolig och uppseendeväckande. Jag skulle vilja be er inledningsvis reflektera lite grann kring hur ni ser på nuläget i USA-valet. Skulle du vilja börja, Anders Wikman? Ja, det är väldigt svårt att bedöma vad som nu kommer att hända eftersom Trump, under alla de här åren vi har sett honom, så har han visat upp att han är totalt oberäknelig. Så det finns liksom ingen mall att utgå ifrån. Men att han kommer att försöka hålla sig kvar med alla medel oavsett hur det slutliga resultatet ser ut, det tror jag man får räkna med. Och det osäkra är naturligtvis poströsterna i de här nordliga staterna som är väldigt många. Och som i alla fall de experter jag har lyssnat på nu på morgonen säger nog har en övervikt för Biden. Och det skulle då innebära att han skulle kunna knipa hem några av dem. Men det är väldigt osäkert, väldigt oklart och väldigt, väldigt, faktiskt väldigt otäckt tycker jag. Och vad säger du om Trumps uttalande om att rösträkningen borde stoppas? Ja, det är ju sanslöst. Jag menar, så gör en diktator i ett land som inte, där demokratin inte fungerar. Men så gör inte en ledare i ett demokratiskt land. Så att det visar ju bara att han har inga principer. Mm. Jan Eliasson satt precis i SVTs studio och sa att den största förloraren här är opinionsundersökningarna. Vad säger du om det, Anders Wikman? Ja, men det har vi ju sett i ett antal år att det är svårare och svårare att göra opinionsundersökningar därför att det är svårare att få tag på människor efter de slumpmässiga urvalen. Så att de blir mindre säkra. Så att ja, det här är ju än en gång så då att vi som trodde att det var en ganska klar Biden-seger, vi har fått oss en näsbränna igen. Så att det är väldigt illa. Väldigt illa.
Tack så mycket, Anders Wikman. Linn Leopold, du är amerikansk medborgare. Hur känns det? Och även svensk. Även svensk, du har medborgarskap, ja. Hur känns det för dig idag att vakna upp, om du nu ens har sovit? Jag skulle gärna vilja se dina reflektioner också, såklart. Ja, lite som Anders sa, så är det ju väldigt intressant med att posten får det så fel, samtidigt som det är ju inom felmarginalen vanligtvis, men det har ju liksom slagit den ena vägen både i 2016 och i år. Någonstans så är det väl kanske också en positiv grej för demokratin att det i alla fall har blivit oerhört många fler som väljer och röster i det hela taget. Så det tycker jag är en positiv grej för demokratin. Och det, inte minst så är det ju väldigt många unga människor som har kommit ut. Sen vart det ska gå, det är ju läskigt, rätt och slett, att det vi ser är ju förfallet av ett demokrati som vi alla har hållit väldigt högt. Så det är, och det är en oerhört polariserad samhälle, men det är ju inte bara något som händer i USA. Det händer ju även här i Europa och i Sverige, skulle jag vilja säga. Och man ser inte minst polariseringen eller klyftorna mellan de utbildade och privilegierade och de som socioekonomiskt är svagare på olika sätt. Och det är också ganska läskigt för utvecklingen av en demokrati, tycker jag. Så med allt som har hänt 2020 så tror jag vi i historieböckerna kommer till att skriva mycket om liksom, hur det blev så här. Och vart vi tror vi kommer att gå framåt. Men jag får mycket mejl och mycket kontakter med amerikaner, men det är ju särskilt privilegierade inom akademin. Och man pratar om att nu håller vi på att bli en fascistisk stat, vi är en bananrepublik. Det är väldigt mycket oro bland utbildade amerikanska akademiker. Ja, man läser mycket kring reflektioner kring att man vill flytta från USA om Trump vinner igen. Ja, men det sa de väl även under i 2016. Jag tror inte det var så många som gjorde det. Det sa de det också då. Tack så mycket, Linn. Jakob, du viftar och Jakob har också dubbelt medborgarskap efter alla dina år i USA. Jag bara tänkte att jag flyttade från Amerika efter 2016. Jag förstår att det var därför du viftade, men du får gärna fortsätta. Ja, nej, men alltså, som många har sagt tidigare, det är en ganska enig bild som växer fram här. Men framförallt så får vi prata om Amerika som ett demokratiskt land och Amerika som en världsmakt. Och där håller de ju på att förlora både och. Amerikas århundrade är ju på många sätt slut, kan man säga. Och det här är ju den sista stöten när institutionerna bryter samman och man har ett helt parti som går med på att en ledare beter sig precis hur som helst, bara så att de ska få ha makten. Alltså, ett samhälle måste bygga på att man har gemensamma värden, och nu har man låtit en persons värden och en persons makt, kärlek för makt, driva hela agendan, och det funkar inte i en demokrati, helt enkelt. Det finns ju röster inom republikanska partiet som nu försöker mildra Trumps uttalande kring att rösträkningen skulle hindras. Hur ser du på de möjligheterna att hålla igen honom? Det har inte lyckats så väl tidigare under hans mandatperiod. Nej, de har ju liksom släppt ut monstret, och de inser väl lite grann själva att det kommer bli en ganska hård dom över det republikanska partiet när hela den här farsen är slut. Så att det är väl några som försöker distansera sig lite grann, men det hindrade dem ju inte från att helt vända deras tankar vad det gällde Supreme Court nominees och sådana saker innan ett val. Så att jag har inte så stor hopp för republikaner. Alltså helt oetiska människor, tyvärr, har det visat sig. Tack så mycket, Jakob Tolbeck. Hans Aldén, i ditt yrkesliv så har du arbetat mycket med och för politiker. Hur ser du på nattens utveckling i USA? Ja, absolut ingenting förvånar mig av det jag sett hittills. Det här valsystemets tillkortakommanden, de var ju väl kända och har blivit
rätt väl illustrerade under natten och i läget generellt. Och heller inte Trumps reaktion är inte det minsta förvånande. Han må vara oberäknelig, som Anders sa, men han är inte oförutsägbar. Och ja, jag har lyssnat de sista veckorna, jag har befunnit mig i Frankrike och lyssnat rätt mycket på franska media, där man säger rätt tydligt att han kommer aldrig någonsin att acceptera valresultatet. Och det är också min uppfattning här. Endast en enorm jordskredsseger skulle kunna få honom att acceptera valresultatet. Han kommer aldrig att acceptera valresultatet. Och när det gäller opinionsmätningarna så trodde jag aldrig på dem. Det verkar som att de har gjort delvis samma misstag som de gjorde under förra valet och har alltså underskattat Trump-väljarna i vissa delstater. Så att, ja, summa summarum, absolut ingenting har förvånat mig. Och nu har vi då en period framför oss med jurister som kommer att bråka och kanske det går till högsta domstolen igen. Det får vi se. Vi vet ju inte det, så det är svårt att kommentera just det. Hans, när du nämner att du inte tror att han kommer att acceptera valresultatet, hur ser du på riskerna för våld? Ja, alltså det är jättesvårt att säga härifrån, alltså riskerna för våld. Men det är klart att det kommer att bli någon form av olika demonstrationer från olika grupper kommer det att bli. Och att de urartar i våld, det är ju ganska vanligt i USA också. Så att det är väl rätt sannolikt att det blir det. Men i vilken grad är ju rätt svårt att säga. Mm, det är det. Tack så mycket, Hans Aldén. Hanna Nilsson, egenskap av Future Thinker. Du har ju möjlighet att se det från ett perspektiv något yngre än övriga i panelen här. Hur känner du inför de här frågeställningarna som nu lyfts kring hur valet kommer kunna genomföras i förlängningen hela vägen in, kanske till och med till högsta domstolen? Den första reflektionen är väl att det talet som vi såg från Trump i morse är precis lika obegripligt som det mesta som Trump har gjort de senaste 4 åren. Jag satt där som statsvetare och tänkte, jag får se här nu ska jag försöka tolka vad han säger. Men oftast är det helt obegripligt först, innan man sätter sig ner och tänker hur direkt livsfarligt det han säger är. Men det tar ett tag, för det döljs i någon sorts sån där emotionell obegriplighet egentligen. Men jag tänker att min generation kommer att titta på det här talet framöver och tänka lite att ja, men ungefär här någonstans så blev det tydligt att USA inte, och kanske på ganska länge, inte egentligen har varit en demokrati. Det är inte så att det plötsligt har hänt med att Donald Trump ställer sig på scenen nu och säger att han inte vill bli vald, utan det här är ju som ett urholkande av det demokratiska systemet som vi har sett ganska länge. När jag studerade i USA, då pratade man redan då om faran med media. Vilken media kan man lita på? Vad händer när det är mer opinionpaneler som uttrycker sina åsikter än faktiska nyheter? Och när man inte vet vem som ligger bakom nyheterna. Och vad händer då när den statsmakten inte kan göra sitt jobb? Det är ju ingenting som händer med Trump, utan det är också någonting som har möjliggjort att en sån ledare som Trump kan växa fram. Så ibland så tänker jag att vi förenklar lite och vi tänker att Trump är en väldigt förenklad, men en ensam galning, och om inte han hade kommit hade den amerikanska demokratin mått väldigt bra. Men jag tänker att han är ett resultat av all den sjukdomen som finns där och skulle vilja se mycket mer samtal om det. Det som jag då tycker är väldigt positivt, om man ska vara optimist, och det ska man väl, framförallt om man ska representera något sorts ungdomligt perspektiv, brukar man ofta ombeds att vara det, då är ju väl precis som Lin sa, att unga människor har gått ut och röstat. Unga människor framförallt, men även folk i alla åldrar har engagerat sig i år. Vi ser demonstrationerna för Black Lives Matter.
Och det är väl positivt. Det visar väl någonstans att det finns en vilja bland amerikaner som inte riktigt fanns 2016 att faktiskt försvara sin demokrati och uttrycka sina röster. Så, det är väl de här väldigt extrema krafterna, kommer det engagemanget att orka, eller kommer det att liksom täppas till av det här som vi ser av presidenten och många med honom. Sen en annan reflektion som jag gärna skulle vilja diskutera, det är väl också, det blir en mycket större fråga inte bara för USA, men vad händer när vi alla får information i de här bubblorna som vi lever i? Jag reflekterade över, jag är inte amerikansk medborgare, men både min man och min 6 veckors gamla son är det. Och vi reflekterade över, men hur kan han vinna? Och så tittade vi på kartan och konstaterade att jo, vi är Kalifornien, New York, Washington. Där har vi vår familj, så det är inte och våra vänner. Och liksom, ungefär samma socioekonomiska klass. Det är klart som attan att vi tycker att det är obegripligt att Trump vinner. Vart får vi vår information från? Ju svensk media som är väldigt kritisk mot Trump generellt på goda grunder, men ändå. Och det här tror jag, det tror jag att vi måste tänka mer på. Det är inte något som bara påverkar amerikanska valet, utan även våra kommande val här hemma. Men det är en större diskussion. Tack så mycket, Hanna. Anders, du indikerade att du ville säga något. Varsågod. Ja, alltså det här är naturligtvis, om det nu blir Trump som vinner, så är det en katastrof för Amerika, tycker jag. Utifrån alla de problem som landet har och som han inte har gjort någonting åt. Men det är också en katastrof för världen. Och jag tänker på det att idag ska alltså USA lämna klimatavtalet eller klimatkonventionen. Och vi hade ju haft förhoppningar om att det inte skulle ske. Men det är bara en av många saker som har hänt under Trumps 4 år vid makten. Att det internationella samarbetet börjar krackelera. De institutioner vi byggde upp efter andra världskriget, de må vara ha ganska mycket brister. Men vi behöver ju ett system av samarbete i denna värld där vi har så många gemensamma utmaningar. Och det är inte bara klimat och pandemier, det är ekosystem, det är finansiella skulder som kan brista och så vidare och så vidare. Och här har vi nu en man som sätter en ära i att torpedera det samarbetet. Och Amerika är den största ekonomin ännu så länge i världen, så det här är ju oerhört allvarligt. Och jag tycker inte att det uppvägs av att lite fler unga människor har röstat. Om de nu har röstat i större utsträckning, så har de i sådana fall röstat fel. Så att det här är ett jätteproblem för världen. Och titta på alla dessa diktatorer som han har hållit under armarna. Titta på dem inom EU-kretsen som visar upp icke-demokratiska tendenser. De får stöd av den här mannen. Det sätter en ny norm. Och det är otroligt viktigt. Alltså. Och jag känner hela kroppen när jag dallrar över vad som kan hända. Tack, Anders. Varsågod, Lin. Ja, men jag håller ju med dig, självklart, Anders. Alltså, nationalismen och multilateralismen, inte minst, och det gäller ju antingen det hållbarhets- eller miljöfrågor, klimatfrågor, eller det gäller migration. Pandemin är ju ett ganska bra exempel på något som är globalt, som man hanterar nationellt överallt. Det är inte bara i USA. Men jag tror där för oss betyder just oss i Sverige betyder ju just internationell handel, multilateralism, alla de stora utmaningar vi har i världen. Det är viktigt för oss, och det pratar vi om. Men amerikaner, du har ju sett på valkampanjen, de har inte alls pratat om den globala världen i det hela taget. Klimat så vitt har kommit in, men i stort den amerikanska rösten är ganska okunnig om resten av världen. Och det gäller ju även unga människor. Det är väldigt, alltså relativt sett så är det ju ganska få amerikaner som ens har ett pass som har varit utanför USA. Så det är inte det alls de bryr sig om i själva röstningen där. Sen tror jag det betyder oerhört mycket vad som händer i USA för resten av världen och det multilaterala samarbetet runt omkring i världen.
Så det är liksom lite höna och ägg, lite olika saker, för att amerikanerna visste ändå att de kan snacka om internationell handel, det är att protect americanism och sina egna företag. Många av de företagen, varför de är utkonkurrerade av internationella andra företag, det är för att de är sämre. Liksom. Det pratar man inte, det är en sån protectionism. Så det är lite sån olika vinklingar här, tror jag, och vad amerikanerna röstar på har inte med vad vi ser och vad vi ser påverkningen av. Nej, men Hans var ju inne på det i sin första kommentar, att USA har faktiskt varit garanten i stor utsträckning för det samarbete som vi byggde upp efter andra världskriget. Och även om den amerikanska väljaren är med än inte så kunnig, så jag håller med om det, men det tar ju inte bort allvaret i situationen. Och det här är jag förstår inte hur till exempel EU:s ledning ska hantera sin Green Deal om samtidigt Amerika gör precis tvärtom. Det kommer att bli otroligt komplicerat detta. Men du kan ju också säga, om jag bara får lägga till det där, jag lyssnade på Dominic Raab på BBC i morse, som ville kommentera just detta med att Trump har gått ut och sagt att nu har vi vunnit i morse. Men EU-ledarna har ju heller inte tagit riktig strid och vågat att ta fight med Trump heller. Så han, Dominic Raab, han vill inte ens kommentera att det är för att de sitter i en sits. De måste ju klara både en Biden eller en Trump vinst här. Så det är ganska intressant att till något sätt så tycker jag inte riktigt ens våra europeiska ledare eller EU har vågat att ta fighten med Trump-regeringen. Tack så mycket, Lin. Hanna, du ville också kommentera. Jag fastnade i den tanken också, om man ska tänka framåt och lära sig någonting av det här. Om vi med de system och de analyser som vi har idag, om vi klarar av att förstå vad som motiverar väljare. Ibland så känns det som att vi sitter fast i kanske det som vi önskar skulle vara viktigt för väljare. Och särskilt då vi och alla som är med i det här samtalet har ju en ganska internationell prägel i sin karriär. Och då är det lätt att man fastnar i de frågorna i världshandeln eller i FN-medlemskap eller inte. Men nu har vi ju flera val, inte bara i USA, ibland även här hemma i Sverige, missat vad är det just nu som väljare röstar på. Och det tänker jag ändå att vi måste fundera mer på. Alltså det är som att vi rör oss på olika planeter nästan. Man hör de här väljarna från små orter runt om i USA, och de pratar om kristna värderingar, de pratar om familjen, de pratar om ganska snabba då ekonomiska vinningar som de upplever är det som är viktigt. Men det finns ju ingen som pratar om vart vår ekonomi ska vara om 10 år, eller folk är väldigt mycket här och nu, och vi önskar kanske att många gånger att väljarna skulle vara längre fram. Och då är frågan så här, vad behöver förändras för det ser ut att, förstår du vad jag menar, de här undersökningarna missar det gång på gång, och någonstans så finns ju den här känslan hos väljare. Om jag pratar med mina amerikanska bekanta så är det ju nästan ingen som går till val, och det visar ju också analyser på utrikespolitik. Det finns inte ens liksom på nummer 10 på listan, och det gör du faktiskt inte i ett svenskt val heller för de flesta väljare. Så att bara en sån här, hur behöver vi tänka för att förstå varför människor röstar som de gör. Tack så mycket, Hanna. Jakob ville spela in också, sen tänkte jag att vi skulle förflytta oss. Hans också? Ja, jag tänkte bara att nu är vi lite grann inne på konsekvenserna av valet, och där är jag ju helt på samma linje som Anders. Men bara för att återkomma till det här du frågade om dagssituationen, så jag tror att det läget som vi har idag nu med den här osäkerheten, det gör ju faktiskt hela frågan värre. Möjligen en positiv sak, det är ju oundvikligen så kommer ju själva valsystemet och konstitutionen att komma i blickfånget. Och det här uppenbara problemet med varje väljares representativitet
kommer ju att komma i fokus. Alltså varje väljare har ju inte samma tyngd i det amerikanska valsystemet. Så det blir säkert en jättelång debatt om det. Men just det här dagsläget kommer ju göra, kommer att förvärra situationen både globalt och i USA. Därför att motsättningarna kommer ju bli hårdare. Och varje läger kommer att, så att säga, stålsätta sig och förskansa sig i sina positioner inför den här sista juristkampen som det verkar leda till. Tack så mycket, Hans Jakobs, innan vi går vidare och pratar lite mer om klimatfrågan. Ja, nej, jag skulle bara, jag tycker det är intressant att prata om de unga väljarna. Mina kids som bor i Amerika i 2022 och röstade med väldigt stor entusiasm, och så gjorde alla deras vänner. Men det är, så man har ju sett de här tillströmningen av entusiasm från unga som ett säkert kort för Biden då. Sen har det visat sig att det har inte varit så, utan det har ju, rösterna av de unga har ju fördelat sig mycket, mycket jämnare. Och då tror jag att man måste tänka lite mer på vad det är för värden som finns i Amerika överhuvudtaget. Och Amerika har ju alltid varit ett land där som har drivits väldigt mycket av framgångstankar, en slags ideologi på det. Och sen så kom ju Milton Friedman och Reaganomics och sa att vi ska bara mäta pengar, det är det enda som gäller. Då försvinner ju alla mänskliga värden i det. Och då har vi fått ett samhälle som är, alltså det är väldigt svårt att hitta de värdena som man ställer upp bakom, även för unga tror jag. Så att man ser att de dras med och pratar om vad som kommer vara bra för mig och inte vad som kommer vara bra för oss som en grupp. Och där tror jag man har den största konflikten i Amerika just nu. Den sortens kapitalism är död, alltså det fungerar inte längre. Tack så mycket, Jakob. Vi nämnde tidigare, att det var Lin som nämnde att klimatfrågan har ju funnits på väljarnas agenda men inte speciellt högt upp i USA. För global utmaningen så är det ju en väldigt stor fråga, och vi har klimatagendan som just är vårt kanske största projekt någonsin. Jag skulle vilja be er reflektera lite kort kring hur ni ser nu på de framtida möjligheterna att arbeta med klimatfrågan i världen om det är så att Trump finns kvar som president. Varsågod, Anders Wickman. Jag har redan antytt att det kommer bli väldigt komplicerat. Och jag tycker där måste man titta på relationen mellan, ska vi kalla det, nord och syd. Vi försöker att få alla utvecklingsländer med på tåget och göra rätt investeringar, göra rätt val inför framtiden. Men det är klart att det blir väldigt svårt om ett rikt land som USA håller emot, i vart fall på regeringsnivå, och gör någonting helt annat. Inte minst i en situation när vi dessutom har ett faktum att vi medborgare i industriländer och naturligtvis också över- och medelklass i utvecklingsländer, vårt fotavtryck när det gäller utsläpp är så oerhört mycket större än människor i gemen i låginkomstländer. Och den här frågan tror jag kommer att bli mer och mer viktig. Det vill säga att vi måste få någon slags rättvisa. Och vi kan inte begära av fattiga människor att de ska, om jag får uttrycka så, dra åt svångremmen och försöka välja någonting som är långsiktigt rätt snarare än någonting som är kortsiktigt gynnsamt för dem. Om den här ojämlikheten och orättvisan kvarstår. Så jag ser det här som ett jättestort problem. Och det är ju inte bara klimat, det är ju också hela utarmningen av biologisk mångfald och av vitala ekosystem. Och det här hänger ihop. Vi har haft en tendens att prata klimatutsläpp, men det är mycket, mycket större än så. Det är relationen mellan människa och ekonomi å ena sidan och naturen. Och hela det systemet, hela det sambandet håller på att krascha. Och jag vet inte om det kollapsar om 5 år eller om 10 år. Eller om de sociala spänningarna dessförinnan gör att det kollapsar. Men vi är på kollisionskurs. Och där behöver vi ju ledare, även om befolkningen inte förstår allt detta. Som kan beskriva den här komplexiteten. Och välja vägar framåt. Och vi lever tyvärr i en väldigt komplex värld. Och det är komplexiteten som är den stora utmaningen. Och att då ha en person som är så linjär i sitt tänkande som Trump och en hel nation som väljer den vägen, det blir alltså väldigt problematiskt.
Så att jag har inget svar på den här frågan. Jag bara ser att vi måste naturligtvis jobba ännu mer. Och vi ska ju inte stänga av förbindelserna med USA. Snarare ska vi ju prata mera med dem. Men hur det här ska gå till, det vet jag inte. Och som du var inne på så är det ju vissa städer och regioner som har gått framåt i klimatarbetet trots att Trumps regering har bromsat och dragit sig tillbaka. Det finns ju en teknologiutveckling som är väldigt, väldigt snabb. Man talar om exponentiella teknologier. Jag har faktiskt just skrivit ett papper om det. Och det finns ju några ledande forskare och high-tech-människor i USA som menar att oavsett vad Trump gör så går det obönhörligen mot en icke-fossil ekonomi. Det finns ingen möjlighet för honom att stoppa det. Så det är väl kanske då hoppet att faktiskt i det här fallet marknaden ska hjälpa oss. Även om jag menar rent generellt att marknaden sällan har en lösning på långsiktiga problem. För marknaden är förbannat kortsiktig. Men möjligen är att just på det här området att vi har nått någon slags tipping points när det gäller tekniksprång. Och att det kommer att hjälpa oss. Och även för kostnader av att producera fossil energi kontra förnybar energi har ju också nått en tipping point. Linn, varsågod. Jag skulle vilja säga att just marknaden är ju ganska intressant här. Och med en Trump-vinst så tror jag mycket klimatarbete, särskilt bland företag, kommer till att fortsätta. Men inte i samma takt som det skulle ha gjort med en Biden-vinst. Det är ju det har ju lite grann med hur snabbt omvandlingen kan gå. För att redan nu så gör ju företag, kanske inte nog, men har redan gjort den omställningen, tittar på ny teknologi. Det finns pengar att hämta här även på både kort och långsiktigt. Så jag tror att det är inte något han kan hejda, men det kommer att gå mycket, mycket långsammare med Trump än det skulle kunna gjort med USA i Parisavtalen och med stöd till klimatfonden med Biden. Inte minst, det är inte Biden som är så visionär, tror jag, men han kommer att känna väldigt mycket press från typ Elizabeth Warren, AOC och så vidare. Så de har ju gått med på att släppa Biden fram just för att det är bättre med han än med Trump. Men det kommer till att påverka intern ifrån om han skulle vinna. Så jag tror det skulle hända mycket mer då. Men ta Kalifornien, de har ju gjort väldigt mycket spännande saker. Och där talas man ju till och med om det är väl... Jag tror det är världens sjätte största ekonomi om du tar staten själv. De vill ju nästan lämna USA som nation. Så de pushar ju fortfarande på. Väldigt många företag försöker vara Paris-aligned fast USA lämnar. Så det händer ju mycket, mycket intressant där. Sen tror jag vi behöver att fundera lite grann på att alltså, vi håller upp Sverige som så jäkla bra, men Sverige är nog topp 10 när det gäller om man räknar in produktion och konsumtion som vi har. Så vi har ju, det är liksom inte bara amerikaner här, det gäller ju alla rika medborgare i rika länder som vi har en konsumtion. Sen behöver man både förändra vår beteende och konsumtion, men samtidigt även satsa på teknologin som CCS och så vidare som vi i Sverige inte vill prata så mycket om, för det är ett miljörörelse, men hellre att vi ska bara byta vår konsumtion liksom, eller förändra vår levnadsstil. Så det finns väldigt mycket trade-offs här, men jag tror inte det är lika nattsvart på klimatsidan bara för att Trump vinner, men det skulle gå oerhört mycket snabbare med en Biden. Tack så mycket, Linn. Men nu, ursäkta mig. Vi har vifta för att annars kommer vi av oss lite i flödet. Jag vill bara säga till Linn. Jag har inga invändningar egentligen, men det är bråttom. Vi har 10 år på oss. Jag tror inte vi ska förminska inte det här problemet. Gör inte det. Förminskar det inte, men jag säger att marknadsekonomin faktiskt kommer till att hjälpa när det gäller på klimaten. I alla fall att det inte stannar helt av under Trump. Det är det jag menar. Vi vet ju fortfarande inte vilket resultat vi till slut får. Men det vi vet är att Trump har ju dragit ur $2 miljarder ur FNs gröna klimatfond. Hans Aldén, du har ju arbetat internationellt i politik. Vad tror du, hur kommer detta, om det Trump stannar kvar, hur kommer det här förminskade bidragen till FNs gröna klimatfond påverka
villigheten att engagera sig från andra bidragsgivare. Vi har ju dock åtagande att stoppa in pengar i den här fonden. Ja. Ja, det är det som är problemet. Alltså, jag tror som Linn att klimatarbetet kommer att fortsätta. Och den teknologiska utvecklingen fortsätter snabbt både här och i USA. Och EUs roll, som redan är tung, kommer att bli ännu tyngre. Men balansen ändras om Trump sitter kvar. Alltså balansen ändras, vilket får andra aktörer, sätter andra aktörer under press, inklusive EU. Så det blir tuffare för EU att hålla den höga profilen som EU håller nu. Men just den här balansändringen kommer ju att påverka många andra stora spelare, till exempel Brasilien och andra länder. Och det är det som är olyckliga med Trump-vinsten. Det är naturligtvis otroligt katastrofalt att han lämnar Parisavtalet. Men just alltså globalt sett så sker en sorts balansändring, och den oroar mig väldigt mycket. Och det är klart att det kommer att märkas när de drar in olika bidrag i den gröna fonden och andra fonder. Så är det allvarligt. Och det blir svårare för politiker i både Asien och Sydamerika och Latinamerika och Europa att liksom hålla den här momentum uppe. Kommer att bli mycket tuffare. Men ändå, klimatarbetet fortsätter ju. Jakob, du indikerade att du ville säga något. Ja, alltså jag kände bara att det blir väldigt mörkt nu när vi pratar om det som om Trump hade vunnit. Det klarar jag inte riktigt av, speciellt inte efter så här lite sömn, tror jag. Men jag tycker att den här frågan om omställningen då, alltså den kommer hända för att den måste hända. Det bara är så, helt enkelt. Men frågan är ju om det är din läkare på cancersjukhuset som säger att nu får du sluta röka, eller om vi gör det medan vi fortfarande är unga och friska. Och vi är ju liksom i en situation nu som att om vi inte gör det här nu, så är det ju, ja, vi har ju 10 år på oss. Egentligen så tror inte jag vi har 10 år. Det är mer egentligen, om man verkligen tittar på siffrorna, så är det väl 8 år någonting de säger. Och då vet man ju också att, som Anders påpekar, att liksom komplexiteten i det här och som allting sitter ihop. Det är ju ytterst svårt att säga att ja, vi har några modeller som säger att vi har 10 år på oss att halvera. Vi måste ha ett fokus någonstans. Och jag tror att det är i alla fall det minsta vi behöver göra. Men alltså, vi måste ju tro på framtiden. Vi måste ju tro på det vi gör. Och jag tycker det är intressant att tänka sig den världen vi har idag, om vi jämför med den världen som vi hade för 5 år sedan. Om man ser allt som har skett. Vi hade inte corona och Brexit och Trump för 5 år sedan. Och vi har en helt annan värld idag. Och vi kan ha en helt annan värld om 10 år också. Men då måste vi hitta de rätta drivkrafterna. Och det handlar om att bygga någonting tillsammans. Tack för din optimism, Jakob. Det behöver vi verkligen så här på morgon efter så lite sömn också. Varsågod, Hanna. Jo, tack, Jakob. Jag behöver det också efter 6 veckor av ingen sömn. Det var ingen som sa det när man skaffade barn, att man slutade sova när de kom till världen. Men det är det värt. Det jag tänkte var också ändå att det kanske inte är så konstigt att vi är lite dystra. För jag satt och lyssnade på både Biden och Trumps sista anföranden igår. Och lyssnade och tänkte så här, nu ska jag se ändå, så här, vad är det de erbjuder sina väljare. Och det som är så sorgligt är ju att det finns nästan inga positiva visioner. Det är ett läge där man skrämmer väljarna med att om du väljer det andra så blir det fruktansvärt. Så välj mig. Och hur har vi hamnat där? Jag tänker lite så här. Martin Luther King sa I have a dream, eller hur? Det var inte så här someone else, we live in a nightmare and I'm, you know. Det är liksom den här drömmen som ledarna brukade erbjuda och som jag då som ung verkligen letar efter. Den finns ju inte i det amerikanska valet idag, utan det är liksom nattsvart och lite mindre nattsvart och välj mitt ego. Och i den liksom
politiska retoriken så ryms ju heller inga löften om det här om långsiktiga. Eftersom att man bara pratar om något kaos på en gång. Så jag tror att kanske det största problemet också för de amerikanska väljarna och framförallt för de unga är ju att men det finns ju egentligen inget erbjudande där. Och väldigt många av mina vänner har sagt att Biden är ingen kandidat som de egentligen tror kommer varken fixa klimatfrågan krasst, ojämlikhetsfrågan eller de andra stora utmaningarna, men man måste få bort Trump. Och sen är demokraterna alltid bättre än republikan då i deras ögon. Men det är ju ett ganska fattigt demokratiskt löfte till en ja. Och det här är ju inte heller bara något som vi ser i USA, utan det är ju, titta på den svenska valdebatten, det är liksom, vi är de som ska vara tuffast mot migrationen, det är vi, och brott och straff ska högre upp på agendan. Och då tänker jag så här, vi har ju på global nivå lyckats, som Jakob är väl medveten om, att liksom ta fram Agenda 2030 och ta egentligen en ganska fantastisk global vision. Varför klarar vi inte av det på nationell nivå och på lokal nivå? Hur kommer man ur det? Det är väl de reflektionerna. Vad är drömmen som man ska rösta på? Och i det här fallet, vad är The American Dream idag? Tack så mycket, Hanna. Global utmaning arbetar ju med de här frågorna i allra högsta grad. Och vad det gäller frågan kring att skapa visioner och att lyfta fram goda exempel och möjligheter. Hur ser ni på global utmanings roll att navigera i den här kontexten som vi nu befinner oss i? Det som är väldigt polariserad och politiserad. Det är mitt svar på den frågan. Anders, varsågod. Jag kan ju börja. Alltså jag tror att det vi talar om nu, det är en blandning av kultur, värderingar och vilket ekonomiskt system vi har. Och det är klart att det hänger ihop med värderingarna och kulturen. Men jag tror det var Jakob som var inne på att sen Milton Friedman så har vi haft en utveckling där man har sett staten och den publika sektorn som något av en kostnad och ett problem, medan allt värde ska skapas i näringslivet. Och det är en total missuppfattning. Allt det vi kallar för public goods, det som har med hälsa, miljö, utbildning, forskning, god arbetsmiljö och så vidare, det är ju någonting som staten ytterst garanterar och investerar i. Jag lyssnade igår på ett fascinerande föredrag av Mariana Mazzucato som höll en keynote på Göteborgs universitet. Det handlade precis om det här. Vi mäter fel saker, vi värderar fel saker. Och vi blandar ihop marknadspriser med värden. Det är klart att vi behöver marknadspriser och vi behöver en marknad. Men det är ju inte detsamma som att det är enbart där värdet finns. Utan värdet finns ju i ekonomin på ett helt annat sätt. Så jag tror att vi måste faktiskt gå till grunden med vad värdeskapande är för någonting och vad det är vi vill skapa för världen. Och vi måste gå från att bara titta på produktionstillväxt och kortsiktig vinst till välbefinnande och långsiktig vinst. Och det här är en jätteomställning och det är ingen enkel höger-vänsterfråga heller. Därför att i stort sett alla partier har anammat den här fixeringen vid marknaden. Så jag tror att det här är en jättefråga och jag tror att global utmaning skulle kunna göra väldigt, väldigt mycket. Och ytterst är det ju en fråga om spänningen mellan kort sikt och lång sikt. Jag kan rekommendera en bok som just har kommit ut av Kate Raworths partner, Roman Krasnick. Den heter The Good Ancestor. Den handlar precis om det här. Vad fasen är det vi lämnar över till framtiden? Mm. Och där är vi inte lika goda kålsupare i Europa som i USA. Men vi har samma utmaningar i hur vi i alla fall börjat diskutera dem. Tack så mycket, Anders. Hans först och sen Linn. Jag tänkte på det civila samhällets roll, om man nu räknar global utmaning till det civila samhället, så måste vi ompröva vår roll rätt mycket. Om man tänker sig 100-120 år tillbaka i tiden, de som kämpade för rösträtt då, de som kämpade för fackliga rättigheter, ett värdigt liv, anständiga villkor, de jobbade dag och natt. Det var en del av deras liv att försvara demokratin. Och nu har vi inte samma engagemang. Alltså vi måste inse att demokratin är allvarligt hotad och det här amerikanska valet är en del av detta. Och då måste vi engagera oss mycket starkare, mycket mer helhjärtat, hela det civila samhället, och inse att det är ett farligt läge nu.
Och det innebär större risker, större aktivitet. För så tappade vi... Det som mer liknade det som hände för 100 år sedan. Mm. Och hur ser du global utmaning och andra delar av civila samhället också? Hans, hur ser du global utmaningsroll i detta? Mobiliseringen av som alla andra think tanks och civila samhällsorganisationer, helt enkelt hårdare arbete. Att det upptar mer av vår tid, mer av vårt engagemang. Och modigare också att stå upp för saker och säga saker tydligt. För att det är ett allvarligt läge nu och demokratin är hotad till och med inom EU. Och då måste vi kanske lära oss av våra förfäder i början av 1900-talet vad de gjorde och vad de offrade för rösträtt och för demokrati och för anständiga villkor. Varsågod Lena, sen Anders. Om jag får provocera lite grann så måste jag erkänna, jag är ganska trött på att höra om Milton Friedman. Det är 50 år sedan. Sen dess har vi haft Nobelprisvinnare som Krugman. Du har haft filosofer som Michael Sandel. Du har haft Piketty. Det är väldigt många som har varit av nationalekonomer som har blivit ganska tongivande som ifrågasätter Milton Friedman från 50 år sedan. Alltså, så jag känner lite grann att vi behöver att progressa här lite grann. Sen är jag ju helt med, även Schumpeter på 20-talet snackat just om creative destruction och att vi behöver att titta på vår marknadssystem till att kunna bygga något nytt. Och jag blir lite så förvånad, varför blir inte detta tongivande? Krugman är ju en typisk, han snackar ju även, han har ju skrivit en otroligt spännande bok om the conscious of a liberal market person till exempel. Det är väldigt många, sen har du Donut Economics, du har Conscious Capitalism, du har väldigt många tongivande som har kritiserat just 50-åriga tankar från Milton Friedman som även den gången snackat om att det skulle vara inom en etisk kontext i sin New York Times eller New York Magazine PS som alla citerar här lite. Men inte för det att man inte ska vara systemkritisk, och där tror jag verkligen att global utmaning har en möjlighet att kanske rita upp och sätta de diskussionerna och kunna dra in den forskningen som visar väldigt tydligt att vi har ett, alltså den där neoliberala marknadssystemet inte fungerar för att lösa våra hållbarhetsutmaningar som vi har. Så det är mer, jag ville bara provocera lite grann, för jag är så trött på att höra om Milton Friedman. Vi lämnar Milton just nu och går vidare till Jakob. Ja, nej, jag skulle faktiskt prata om visioner. Jag håller med om vad du säger, Linn, men... Alltså grejen är ju det att kapitalismen fungerar ju fortfarande efter Milton Friedmans metoder. Vi mäter framgång enligt hans teorier. Så jag önskar vi kunde lägga honom till historien, och att alla de mycket mer insatta ekonomer som du nämner, att vi lyssnade på dem lite grann. Men jag skulle vilja säga någonting, för att jag tyckte det var intressant. Dels det som Hanna pratade om med visioner, och dels då om man tänker på global utmaning. Så alltså, vi lever ju i en värld när, det är lustigt om någon säger I have a dream och pratar om Martin Luther King. Då tänker man, om någon skulle säga det idag så skulle de säga, vad är det där för tokstolle som liksom kom med ett konkret förslag för tusan. Naturligtvis så måste allt vi gör drivas av visioner och av att vart vi vill komma. Och jag tror att det där är någonting som har varit väldigt svårt för världen. Om man pratar med futurister så ser ju de att när vi utvecklade moderna välfärdsstaterna så fanns det visioner. Vi hade till och med bilder på flygande bilar på 50-talet. Och de där bilderna av vart vi vill komma har ju nu ersatts av att bara att vi vill undvika domedagen. Och jag tror att vi får inte glömma bort Sveriges roll i det här då. För att jag tänkte på det när jag gick här nere vid Karlbergsstranden häromdagen på kvällen, och det var så vackert och så välordnat, och där kom tunnelbanan och där kom tåget och där gick folk, och folk cyklade och joggade. Så jag tänkte, det här är ju alltså en vision här. Man kan ju bo i Beirut också, eller man kan bo i Alabama i ett fattigt område. Alltså vi får vara
verkligen tänka på att vi är ett föregångsland och vi måste fixa miljön där vi suger för att vi konsumerar alldeles för mycket. Men alltså, vi måste vårda våra demokratier och vara stolta för dem och att visa institutionerna och se till att Sverige inte hamnar där Trump drog ner och Milton Friedman drog ner hela Amerika. Tack så mycket, Jakob. Anders, och sen så ger vi sista ordet till Hanna, för nu börjar vi närma oss en timmes samtal. Ja, Linn och jag kan ju ha en diskussion om kapitalismen i något annat tillfälle. Jag instämmer med Jakob att det är ju fortfarande kortsiktighet, kvartalsrapportering och en finanssektor som delvis inte är kopplad till den reala ekonomin, som är ett jätteproblem. Och jag håller med om det finns massor med ekonomer som har tagit upp det här och adresserat de här frågorna. Men partipolitiken är ju fortfarande ganska kvar i gårdagen. Så att vi har en partipolitikens kris, tycker jag, inte bara i Amerika, den är ju väldigt uttalad där, men vi har det även här. Sen tror jag att som en del av den här visionsskapande arbetet och det Hans talar om att arbeta med, jag tror faktiskt att vi måste komma ut och prata med människor i fysiska möten. Det räcker inte med sociala media och tidningsartiklar. Jag tror vi måste lära oss av hur folkbildningen gick till i slutet på 1800-talet, början på 1900-talet. När det har skrivits en jäkla bra bok om det av Thomas Björkman och en danska som jag nu inte kommer ihåg namnet på, Lena Andersen, som heter The Nordic Secret, som handlar just om hur olika folkrörelser hjälpte människor att förstå sin samtid och vad demokrati var, vad mänskliga rättigheter var och så vidare. Och jag tror faktiskt att vi behöver någonting liknande idag. Vi behöver ut och tala med människor i stugorna, faktiskt. Och det kan verka paradoxalt i detta internets tidevarv, men jag tror att man når inte fram om de här komplexa frågorna utan sådana samtal. Det är en utmaning att facilitera dessa samtal i dagens pandemiläge, men det är ju absolut någonting som låter lockande framöver att kunna just ha större sammankomst och komma ut i landet att tala de här frågorna. Jag är helt enig med dig. Hanna, varsågod. Jo, jag kan inte hålla med mer om vikten av folkbildning. Men en annan reflektion och någonting som nästan totalt har uteblivit i valdebatten i USA, det är ju utbildningssystemet. Och om vi tittar på det här som jag nämnde tidigare, att det är inte så att Trump bara plötsligt har uppstått som en autokratisk ledare och allting var fint innan, så har vi liksom medias avvecklande eller förändrade modell. Men om man sedan tittar på utbildningssystemet i USA och också delvis trender som vi ser i Sverige med liksom utbildning, privatiserad utbildning, stora klyftor och så kan man också se att utbildningssystemet som vi har i USA gör ju också att människor, beroende på vart de bor, inte egentligen har möjlighet att få en god utbildning. Vi har krafter som inte vill att vetenskap ska finnas med i nationella utbildningsplaner, utan att religion ska styra istället och så. Och jag tror att samtidigt som vi känner en enorm stress att vi måste snabbt lösa det här som händer i USA, så måste vi också våga prata om de här långa politiska satsningarna som vi måste göra, då vi kanske får resultat om 20 år. Hur utbildar vi en generation unga amerikaner bättre än vad som görs idag? Och här i Sverige, hur kan vi försvara ett utbildningssystem där vi har en skola för alla och där vi på tidigare i alla fall på ett väldigt framgångsrikt sätt nästan har klarat av att ta bort kunskapsklyftorna? Så jag tänker att det skulle vara spännande att prata om långsiktiga politiska lösningar för att vi inte ska vara i den här situationen om 20 år, utan kanske kunna bygga upp USA som ett faktiskt demokratiskt land igen, förhoppningsvis. Tack så mycket, Hanna. Jag skulle vilja be dig också bara ge några sista ord om global utmaningsroll framöver. Nu firar vi 15 år, den 19 november. Och du är future thinker i vår tankesmedja. Med den kontext vi nu har navigerat kring ett oklart val i USA, stora utmaningar kring demokrati och miljö i världen, hur ser du
att global utmaning ska satsa framåt? Jag tycker att vi är inne på någonting när vi pratar om att vi måste ut i, som Anders nämner, vi måste ut i stugorna lite mer. Det är en fantastisk samling experter, inte minst bland de seniora rådgivarna. Men jag tror, om vi ska vara lite självkritiska, att vi idag inte riktigt når ut till vanligt folk. Hur kan vi samarbeta mer med verkliga folkrörelser och fånga upp på ett annat sätt och bli lite mer moderna i det sättet som vi jobbar, och kanske fånga upp idéerna där och sen producera den här typen av papper och panelsamtal och annat som vi gör bra och som experter ska göra. Men det skulle jag vilja se, en tydligare lokal förankring. Så. Tack så mycket, Hanna, för ditt inspel. Tack så mycket, Jakob Tolbeck, Linn Leopold, Hans Aldén, Anders Wikman, för era kloka tankar som jag delat här på förmiddagen. Dagen efter det amerikanska valet, som ju ännu inte är avgjort. Och jag misstänker att ni, precis som jag, kommer att återgå till nyhetsbevakningen nu. Och med spänning följa det fortsatta arbetet med rösträkning och demokrati i USA. Mm. Tusen tack för er medverkan. Tack så mycket. Tack.